Uppgift nummer 12, som vi ser här, lösekvationen, vi börjar med a. Då har vi 1 genom x multiplicerar med 2 genom x är lika med en tredjedel. Om vi kan förenkla vänsterledet, så har vi 2 genom x upphöjt till 2. Alltså 1 gånger 2 är 2, x gånger x är lika med x upphöjt till 2 är lika med en tredjedel. Då kan vi multiplicera båda led med x upphöjt till 2 och 3. Multiplicera båda led med 3 och x upphöjt till 2. Det vill säga, den här blir 1, så har vi bara x upphöjt till 2 kvar där. Och den här blir 1, så har vi bara 6 kvar där. Sen tar vi roten ur av båda. Så har vi x är lika med positiv, negativ, roten ur 6. Det här är utan miniräknare, så det räcker den att skriva på det här. X av 1 är lika med negativ, roten ur 6. Och x av 2 är lika med roten ur 6. B. 2 genom x addera med 1 genom x subtraherar med 2 är lika med 1. När ni har positiv eller negativ, det jämfört med a här nu, här multiplikation där, men här ni har addition, så ska ta bort. Vi kan göra det så. Det vill säga, vi har tre termer. När vi har tre termer, vi måste leta efter den minsta gemensamma nämnaren. Vad ska vi göra nu då? Då behöver vi multiplicera hela den här med x och x minus 2. Det är vår minsta gemensamma nämnaren. Så har vi 2, multiplicera med x. Multiplicera med x minus 2 i parentes, dividera med x. Addera med 1 multiplicera med x. Alltså vi multiplicerar in till varje term. Den som jag gör nu. Okay. X minus 2 i parentes genom x minus 2. Om jag grupperar den så att det är lättare för er att se. Är lika med 1 multiplicera med x. Multiplicera med x. Subtraherar med 2 i parentes. Så den här blir 1, så har vi bara 2, multiplicerar med x minus 2 i parentes, addera med, den här blir 1, så har vi 1, multiplicerar med x, är lika med. Om vi multiplicerar in den nu, så har vi ju x upphöjt till 2, subtraherar med 2x. Om jag multiplicerar in den här också, så får jag 2x, subtraherar med 4. Addera med x, är lika med x upphöjt till 2, subtraherar med 2x. Om vi, den här är 3x, minus 2x där, minus x, plus 4 där. Så har vi minus 3x, plus 4. Och den här är 0, den är 0, den är 0. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 5x, och där med 4, är lika med 0. Om ni kan göra det med faktorisering, det går att göra. Till exempel, vi har negativ 4 och negativ 1. Så faktoriserar vi det. X minus 4 multiplicerar med x minus 1. Är lika med 0. Så vi förväntar att första x:et är 4 och den andra x:et är 1. Men PQ-formel kan ni använda också. Så använder jag PQ-formel med en annan penna. Skulle kunna jag använda då blå. Och löser jag genom PQ-formel i mitten här. Så att PQ-formel säger så här. X är lika med negativ p dividerat med 2 plus minus roten ur p genom 2 och p till 2 minus q. Den som vi ska använda. Så vår p är negativ 5, q är 4. Så har vi x är lika med negativ, negativ 5, dividerat med 2, plus minus roten ur, negativ 5, dividerat med 2, upphöjt till 2, minus q som är 4.
Så. Så har vi är lika med 2,5. Alltså 5 dividerat med 2. Plus minus. Förutom nu. Har vi 5 upphöjt till 2, det är 25. 4 upphöjt till 2, det är 2 upphöjt till 4. 2 upphöjt till 2 är 4, förlåt. Så det är med 4. Så. Så har vi 2,5 plus minus roten ur. Om vi skulle förlänga den med 4, så har vi 25 minus 16 dividerat med 4. Så har vi 2,5 plus minus roten ur 9 fjärdedelar. Så har vi 2,5 plus minus roten ur 9, 3 dividerat med 2. Så har vi 2,5 plus minus 1,5. Räknar ni den så får ni 4. 2,5 plus 1,5 så får ni 4. 2,5 så tar ni 1,5 får ni 1. Så den här är värdet på x. Men ni måste tänka att när ni har x som som nämnaren, det kan hända att det är några av dem är falsk rot som vi måste testa. Så vi har 2 dividerat med 4 och därmed 1 dividerat med 4 minus 2. Det är okej. Vi får ingen konstiga sak. Nej, det är inte okej. Vi har inte ens testat. Det är lika med 1. Så har vi 1,5 plus 1,5 är lika med 1. Bra. När x är 1 så 2 plus 1 dividerat med 1 subtraherat med 2 är lika med 1. Så 2 minus 1 är 1. Så båda är valid rötter. Okej? Okay? Så vi har 2 rötter här. 4 och